Hej, Dina här. För en stund tillbaka blev jag bekant med ett ungt par som brukade komma på min café varenda dag. Men trots de var så ihoplimmade så var de på två helt olika planeter. De talade högt och lågt om sina drömmar och önskar. Men det roliga var att de önskade sig totalt olika saker. Det är så dyrt! En dag kom tjejen till mig och berättade om sin stora överraskning hon hade för sin pojkvän. Åh! Det kommer bli en jättefin överraskning! Men dagen efter berättade killen om sin egen stora överraskning. Oj, ja, det kommer att bli en fin överraskning. Hoppas jag. Hej. Här var det ganska tidigt de inte hade pratat tillsammans. Och för att detta inte skulle gå åt skogen bestämde jag mig för att det var lika bra att tala med dem. Och jag måste ha sagt någonting riktigt finurligt eftersom de verkar ännu mer lyckliga och samstämda nu. Når livet forandrer seg, trenger du en bank du kan snakke med. Våre rådgivere har en enkel filosofi. Det meste kan løses over en kopp kaffe.